So you should kiss those feet. Zlatan, är det roligt också? Boom! Oh, wow! Wow! Kolla nu hur stelt det här är. Kommer inte blamea dig om du lämnar mig. Även om du stannar kvar hos mig så lär du ändra dig. Alltså den här Shunon har gjort samma videos sen jag började göra reaktionsvideos på TikTok för 300 år sedan. Varför har han sin hand där? Jag fattar inte. Innan dagens video fortsätter vill jag bara säga att den är i samarbete med NordVPN. Och för er som inte vet det så är brott på internet mycket vanligare än vad man tror. Och då kan det vara bra att ha en VPN för att du ska surfa säkert genom att skydda din IP-adress och din trafik från banditer på internet. Och NordVPN har nu också lanserat sin nya tjänst i desktop-appen som är en anti-malware-funktion som gör att när du surfar så håller den dig trygg som en VPN ska. Men utöver det så håller den dig trygg till exempel om du laddar ner en fil som är lite suspekt och det visar sig vara någon form av virus. Eller om du typ ska gå in på någon hemsida och så råkar du slå en bokstav fel. Det här är väldigt vanligt att man hamnar på någon skum hemsida då som infekterar din dator med massa skrot. Och där håller NordVPN dig säker hela tiden även om du inte är ansluten till någon form utav server. Och inte nog med det så får du också tillgång till streamingtjänsters utbud utomlands. Till exempel USA har väldigt bra Netflix utbud. Eller om du är utomlands och vill kolla på SVT Play, och vem vet, kanske bäst i test där jag är med, då kan du göra det med hjälp av en VPN. Så gör som Gördis här, vår lilla nya studiehund. Ja, Gördis, vet du vad man ska göra? Ja, du vet exakt vad man ska göra. Man ska använda koden Shurda på nordvpn.com/shurda för att få fantastiska erbjudanden. Nu får vi ta hunden. Så gå in på länken i beskrivningen för ett otroligt bra erbjudande. nordvpn.com/shurda. Använd kod Shurda. Ni får också anti-malware-funktion gratis. Tack så mycket NordVPN för att ni sponsrar dagens video. Ajalla! Tja, mitt namn är Anis Donnemina. Och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Shurda! Vart mitt munspel? Jag har ingen aning. Men idag, mina damer och herrar, är ingen vanlig dag. För idag ska vi reagera på TikTok. Det känns som att vi inte gör det lika ofta längre, och det är för att TikTok har fan gått ner sig. Antingen så är min For You sämst, eller så gör folk inte så lika mycket roligt innehåll längre. Men innan vi går vidare så vill jag bara säga att min bok Maskinen går att förbeställa nu. Ett signerat ex kommer finnas en länk i beskrivningen. Och biljetterna till min stand-up-turné Maskinen är också släppta. Jag kommer komma till Norrköping, Örebro, Göteborg, Värnamo, Kalmar, Växjö, Helsingborg, Uppsala, Vara, Kristianstad, Jönköping, Karlstad, Falun, Umeå, Sundsvall. Och sen så avslutar vi på Rival i Stockholm. Och det här kommer äga rum från den 6 maj och igenom hela maj. Så har ni inte köpt era biljetter, gör det nu. Det är 18-årsgräns. Det kommer finnas en länk i beskrivningen. Och passa på, för vissa städer har redan sålt ut mer än hälften. Så köp era biljetter nu till stand-up-turnén. Och så kommer det vi skratta i verkliga livet också, och inte bara så här. Så att med det sagt ska jag sluta prata, men jag kommer garanterat prata väldigt mycket i den här videon. Vi trycker play och kollar vart vi hamnar. Ajalla. We had a nice date. We went to my place for sex. Suddenly he went out saying he forgot something in his car. Volume up. Okay. My guy höll in hela deras mexikanska middag. Det där är dock det sjukaste. En gång så här, du vet när man är med en tjej och så vill man prutta, men man vill inte prutta, men man är liksom pruttnödig. Och så tänker man att man ska hålla in det. Jag var på dejt med en tjej och så sa hon något fett roligt. Så jag garvade, jag. Det var jävligt stelt. Men den här killen, han blev ju catchad i 4K också. Ja, kul. Vi går vidare. Jo. Look. Vad är det här för Cristiano Ronaldo från Wish? You look like a Taurus. Det är någonting kul med när folk får grejer i huvudet, tycker jag. We can drink from the bottom. Is that okay? Yeah. Okay. I'm not a classy bitch all the time, so. There we go. All right, sure. Nej. Regel nummer ett. Drick aldrig champagne direkt ur flaskan. All right, I get. Oh. Are you okay? What? What the hell? Vi kan drink. Ja, det där är regel nummer ett. Drick aldrig champagne direkt ur en flaska. För det finns en risk att det bubblar upp i ditt ansikte. Jag älskar att hon skulle vara helt sexy så här. Hon bara, we can drink, I'm not also classy.
Och så dränkte hon sig själv. Varför var jag tvungen att illustrera det ni precis såg med Coca-Cola Zero? Jag är så jävla osmidig. Men vi går vidare. Christian Oil. Padre. Padre. Kako. Kako. Christian Oil. Christian Oil. Vad är det för arabiska marknad de har hamnat på? Blueberry. Blueberry. Googie. Diar. Christian Ayor. Diar. Kako. Letterware. Fudge life. Ja, det är kul. Det är få saker som är roligare än fake-märken. Jag och Bärra ska åka till New York om typ 2 veckor. Och då funderar vi på att gå till någon sån här Chinatown Market. Där de har massa fake-grejer och bara gå och pruta på folk. Det tror jag kan bli jävligt kul. Bärra är en jävel på att pruta. Okej, nu är det någon som sjunger. Så vad är det för falsett? Tänk om man bara kunde sjunga sådär. Jag hade aldrig pratat. Jag hade bara, jag heter Aristotle Biba. Mexikansk cola. Ebba delar med sig av sina bästa tips. Mexikansk cola. Mm. Gillar du cola? Ja. Nej, men cola är så snabbt, energi, hög energinivå. Jag har gjort så otroligt många debatter och tal där jag egentligen har varit stuptrött. Ja. Alltså, man går ju upp som en sol. Sen gäller det bara hålla. Det är sjukt att de har lyckats klippa ihop det här så jävla bra. Hålla jämt cola-intag liksom. Ja. Mm. Jag har faktiskt gjort det en gång när jag var... tok gravid, smusslat in i sändning bara för att hålla energinivån uppe. Just det. Mm, det är bra. Mexikan. Just det, det är bra. Ja, Ebba Busch Thor briljerar. Här då. Oj. Jag älskar ju de där bak vänder sig och bara, bro, vem fan har sårat honom? Men hur fan kan han boxa på en boxningssäck utan att bry... Boxningssäcken är väldigt hårda. Jag har boxat mycket så jag vet. Men det här måste ju vara... Är det någon som vet varför han inte bryter handleden? Är han gjord av sten eller är det en mjuk boxningssäck? Men my guy, han har power alltså. Ja, man vill inte hamna i ett slagsmål med honom. Det ska gudarna veta. My friend met a guy on Tinder. My friend met a guy, meeting a killer on Tinder and went on a few dates with him about a month. Uh-huh. One day she decided after a date to finally invite him to her house for a drink. Okay. During these drinks, regel nummer ett, never invite strangers to your home. She started feeling some weird vibes from him. So when it was time to go to bed, she asked him if he would be okay with sleeping on the couch in the living room. He said yes. For some reason, she decided to lock her bedroom. She's always been a little bit paranoid, and then she went to sleep. In the middle of the night, she heard her door handle move. She woke up and asked him, "Are you okay?" Thinking maybe he was looking for the bathroom, and he didn't answer. She got very spooked and called the police. The police arrived, and she warily opened the door and told them he was in the living room. A police officer went into the living room down the hall and came back. He got on his walkie-talkie immediately and told her not to go into the living room. Apparently, there was a bunch of knives in the living room floor and plastic over some of the furniture. Had she not locked the door, she would probably be dead. Always trust holy your gut instincts. Fuck, that's one of the... Fan, vad sjukt! Jag har inte Tinder. Jag blev blockad för att folk anmälde mig för fake profil. Men sånt här gör jag, känner jag, men det var lika bra. Det finns ju en story som går runt. Det är lite som en myt. Jag vet inte hur mycket av det som är sant och inte. För det är så här, en historia som folk har berättat för sina kompisars kompisar som har bara gått runt i hela typ Stockholm i alla fall. Om en tjej som gick på Tinder-date med en kille och när de kom hem till honom då hade han plastat in hela sin lägenhet och då var han någon sån här mördare typ och så lyckades hon ta sig därifrån. Så tjejer, var försiktiga. Killar är läskiga i vissa fall. Jag
got you, bro, cause people saying it's fake, cause I use a voice saying they think I'm lip syncing, so here we go without it. Tell them all I know now, shout it from the rooftop. Det är så fett när folk, man hör folks folks känslor i deras röst. Fattar ni vad jag menar? Den här killen är nästan lite raspig. Han bara så här, menar det han säger. Det är så jävla... Riding on the skyline, all we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open. Tell them all I hope would be possible. I got you, bro. Det var fint, det var väldigt fint. Fan, jag önskar jag kunde sjunga sådär. Bluebird Run Through Me. Jag har sett den här killen. Då åker vi. Woo! Varför är det så tillfredsställande att kolla på folk som åker skidor? Jag fattar inte. Woo! Hey, kan vi ge lite shoutout till den här killens kameraman som bröstar allt det här? Det ser så jävla kul ut. Ey. Och han grindar. Oj! Åh, baklänges! Han gör hoppet baklänges. Den här killen har potential. Han kan gå långt. Men fan är som han. Tår, hennes läppar läckte så. Du vet jag älskar det, din kropp när den var dröst av BDR. Älskar doften av det kör i fäng mig risa flera år. Men du är gone. Och du tror jag fäller tår. Men jag vet du tänker på mig som den gången då du likar alla pictures på mitt face. Brukar slida i min DM när du inte är okej, okay. Jag vet du saknar tiden då du kallar mig för baby, yeah. Skön vibe. Det är nice när man sitter och spelar elgitarr, det är jävligt fint. I love myself enough to keep. Det här är min favoritartist på TikTok, han är så fucking tung. Keep some space from you. You don't control me anymore. Han har så jävla bra bars. No, I'm not the old me. Now I'm my own me. I'm so aware of all the toxic things you do. So you can leave me and believe me. That when you see me, I'ma be the free me. Det här är ett så typiskt exempel på en artist som blowade på TikTok. Och nu har han laddat upp olika versioner på sina låtar om och om igen i väntan på att han ska släppa allt som ett album. Och han har gjort så här open verse grejer med låtar och så här. Det är jävligt fett. What's one thing you're proud to say that you taught him? I am proud to say that this is why Kim divorced Kanye. That I've taught him, given him like really good financial advice on saving. You give me some advice but I don't listen to it. What's one? Alltså Kanye är som ett barn. Han är som ett fullvuxen, fullvuxen jävla baby. Okej, open verse. Okej, open verse. Låt mig lägga lite bars. Ey. If you leave me. Okej, okay. Ja. Kommer inte blama dig om du lämnar mig. Även om du stannar kvar hos mig så lär du ändra dig. Så mycket skitsnack och lögner som har kastats rum. Inget rum att andas lugnt, allt blev bara lite för tungt. Saker som vi sagt, saker som vi gjort är resultatet av att vi gick fram för fort. Du bad att tro på dem, du borde tro på mig. Efter allting som jag gjort för dig borde du ha trott på mig. Allt slutar jämt i bråk, ingen av oss sa förlåt. Klump i magen, massa bråk, ingen av oss vill förstå. Vi var så långt ifrån varann, vi slutade förstå varann. Han sårat dig enough, förtjänar inga flera återfall. Bars. Okej, okay. Det här är en vers, jag har skrivit den innan till den här. För jag tycker den är så jävla fet. Men jag tänkte jag slängde in den här, för varför inte. Okej, okay, vi går vidare. Ja just det, det är den här. Jalla bröder. Brorsan. Jalla då, skål oss fucking bröder. För att återskapa magi brorsan och alla grabbar. Skål mina bröder för att återskapa magi och alla brorsan. Alla, oh, gud. Bara kärlek vid bordet, bara äkta vid fucking bordet. Walla, bara. Walla, bara äkta. Jag vill gå in och läsa kommentarerna på den här. Vad i hela Dalarna är detta? Enda falska där är kepsen. Exakt, för vi är bara äkta brorsan. Vi skapar minnen, äkta grabbar. Vi går vidare. How to eat a high protein breakfast if you don't have time. My guy, varför har han en hjärna på tallriken? Cook 6 raw eggs and a raw beef brain. Nej. Under 10 grams of protein, 1100 calories.
Bror, vad är det för fel på den här shunon? Fy fan vad äckligt. Det kan vara fredag men ändå är ni kalla. Hey, fuck mina fröknar, knulla i alla. Riskera kvarsittning om jag bajsar ner min bralla. Det var skönt. Källa till Pepsi Tork tumlare. Det var kul. Jag kollar med den. Hey, fuck mina fröknar, knulla i alla. Riskera kvarsittning om jag bajsar ner min bralla. Det här roliga ansiktsuttryck också. Det är kul. Jada, I love you. G.I. Jane 2. Det här har vi alla sett förmodligen. Can't wait to see it, all right? That was a nice one. Okay. I'm out here. Uh-oh. Richard. How are you from? Boom. Oh, wow. Wow. Kolla nu hur stelt det här är. Will Smith just smacked the sh**. Keep my wife's name out your mouth. Wow. Alltså, han har en min. Han har en blick här, Will Smith. Wow, dude. Yes. It was a G.I. Jane joke. Keep my wife's name out your mouth. I'm going to, okay? Han är arg. Jag tycker ändå Chris Rock hanterade hela den här situationen bra. Det är ju en riktig vattendelare på internet, hela den här grejen. Vissa tycker att så här, Chris Rock gick för långt och skämtade om hans frus hår, för att de inte har något hår, för att hon har en sjukdom. Och tycker det är rätt att Will Smith går fram och örfilar honom för att liksom stå upp för sin fru. Men samtidigt så är våld aldrig lösningen. Och sen är det här med att man ska ju kunna skämta om allt. Jag vet inte riktigt vad jag tycker. Alltså. Jag har lite blandade känslor. För att jag älskar Will Smith. Jag tycker Will Smith är en otrolig skådis, entreprenör och underhållare. Men samtidigt så tycker jag inte våld är lösningen på något. Men jag tycker ändå det är fett att man tar hand om sin familj. Men samtidigt som är de offentliga. Och tyvärr så är en del av det jobbet att, ta, att man folk skämtar om. Jag vet inte, det är svårt där. Det är moment 22 som det är. Vad tycker ni? Kommentera det nere. Vi går vidare. My wife doesn't allow me to have pictures of myself. Because she says it's already too much talks about you. And I don't want to see you on the walls. So just you in the is enough I see you in real life. Alltså, det är sjukt det här. Alltså, jag har träffat Zlatan en gång. Och jag har träffat mycket kändisar i mina dagar. Alltså mycket kända människor. När jag bodde i Dubai också och sånt. Ofta så är jag bra på att hantera det. Och bra, how are you, bla bla. När jag träffar Zlatan, jag tappar talförmågan och blev 12 år gammal. Jag bara, känner, du kungbror. Jag blev helt dement. So we are bad in those things. No, she don't. There is one on my feet. On the wall, I found it cool to have it up, in, even if it's ugly toes, we don't care. We put it on the wall just as a reminder, we have food to eat thanks to those feet. So you should kiss those feet every day. Zlatan är rolig också. Alltså, det här känns som att vad han skulle ta sig an så skulle han vara bäst. Om han skulle bli komiker, han skulle vara den bästa komikern någonsin. What is your wisdom for us today? Well, I met an incredible lady right there on the beach in Oceanside, and I let her get away. And then I went up to Spokane to see her, and I realized that I'm only half of me without her. My piece of advice to you is when you find your soulmate, find someone you can laugh with, cry with, someone who just loves you unconditionally, never let her go. Never take her for granted, and just embrace that God blessed you to put someone in your life. What is your... My guy, han spittar facts. Facts! Om du kollar på det här och är kär i någon, förälskad, har någon att dela ditt liv med, skratta med och bara så här, ta över världen med, uppskatta det, för det är inte alla som har det. Och det är vissa finner aldrig, vilket kan vara lite tragiskt. Så bara säg, om du kollar på det här, hälsa din bättre hälft att du älskar henne, för att det är fint. Vi går vidare. Ja, det är ju inte en TikTok-video om vi inte kollar på lite Pontus Rasmusson. Så nu ska vi se vad han haft för sig. Alltså den här shunon har gjort samma videos sen jag började göra reaktionsvideos på TikTok för 300 år sedan. Han tar på sig själv lite opassande och gör konstiga rörelser med minen. Varför har han sin hand där? Jag fattar inte.
Det är konstigt. Men det är där någonstans, mina damer och herrar, vi kommer avrunda dagens video. Jag hoppas ni tyckte det var kul, jag hoppas ni tyckte det var intressant. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Tryck på ringklockan så ni får notifikationer. Följ mig på Instagram, Anders Onomina, på TikTok, Twitter, Instagram och alla andra sociala medier. Och kom ihåg att förhandsboka boken Maskinen, signerat X, finns länk i beskrivningen. Och köp biljetter till stand-up-turnén om du är över 18. Vi kommer till typ hela Sverige. Och det är väl det. Tack för all kärlek, tack för all support, och vi ses. När vi ses, motherfuckers, hej, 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 hej då!